Tja allihopa, välkomna till Gaminggrannar. Dave här och... Ja, det är ju stackars mig som får filma här som vanligt. Stackars äcken som får filma. När ska du egentligen, eller när ska vi hyra in en filmare? Ja, finns det någon som vill vara filmare? Nej. Då ska vi se, idag ska vi kolla på allt det nyaste jag har köpt eller fått till Dave Cave. Så oj, kan man säga. Det kan ta några timmar. Det har legat här flera månader, Emily, men det har inte blivit avsnittsplanering, men nu gör vi det. Eller allt och allt. Det är väl mycket där jag tycker är roligt att visa i alla fall. Ska vi köra? Yes. Ja. Oj, var ska jag börja? Det borde jag ha planerat, kan man ju tycka. Ska vi ta det coolaste först? Vi kör inverter. Vi tar det coolaste först. Då ska jag tacka Niklas för. Den här, han brukar komma förbi Niklas titt som tätt. Och vi snackar tv-spel och har trevligt. Och han gillar det vi gör och vill supporta oss. Så jag fick den här. Det här var det coolaste jag någonsin fått, tror jag. Känner du igen vad det är, Emily? Ja. Ett asballt pennskrin. Det var sånt där man hade när man var liten och kan fälla upp 100 olika fack på sig. Och har du sett det till Super Mario någon gång? Nej. Nej. Eller jo, nu. Det hade inte jag heller. Men det här är ett till Super Mario. Och för er som inte har koll på de här. De här kom, jag tror det kom på 90-talet. Jag kommer ihåg att polare hade sånt där. Jag hade det aldrig själv. Men jag tyckte det var så coolt med alla coola hemligheter. Det fanns ju fack och det finns knappar. Du ser där, och där kom det en... En termometer upp. Termometer, det kan man ju behöva. Den kunde vi inte ha lagt synlig. Vi la den lite gömd så här med en cool knapp. Och vi tycker på blå knapp. Jag vet inte ens vad som händer. Och det kanske är den som ska öppna den. Ja. Vi har en gul knapp. Och där händer, och där kommer suddelådan. Och där, oh, där kommer kalender med datum och allting upp. Och här, och där kommer pennvässaren upp. Och kolla här nu då. Det är som värsta transformers det här. Och kolla här då. Nej, men vi lägger in lite ben. Jag antar att det är så här de tänker. Vänta. Så, nej men käckt, vi kan ställa den på ben liksom, så den blir ännu coolare. Och sen bara, nej men vi, det är det här som vi känner, är den här officiell eller inte? Det är väl egentligen den stora frågan. Den ser ju ändå gammal ut. Ja, men med tanke på att den här är här. Oj, what the fuck. Så känns det som att vi har ett 3000 sådana här över, för vi sätter på en Mario-logga på den istället. Ja, just det. Så jag är tveksam på att den här är officiell. Liksom, färgerna är ju lite så halvtveksamma. Ja, men den är så, det här känns som något man skulle kunna hitta på butik Macapär. Här finns det också. Åh, vänta! Jag har inte ens kollat här. Är det ett handtag? Vad gör man? Eller är det för att sätta upp? Eller... Ja, fan, utan ben där, som heter... Ja. Ooh. Why not? Så att den här ska ju självklart stå i Dave Cave någonstans. Men visst är det en pall, Emily? Den är är det någon som har sett... Det finns något... Ja, skitsamma. Är det någon som någonsin har sett en sån här cool grej? Nej, jag tror inte det. Men är det någon som vet om att de har en Super Mario sån här pennstins grej så får ni gärna hojta till. Jag är superglad och tack Niklas för den här i alla fall. Vi fick även mer grejer för Niklas. Mm. Äntligen kan jag säga. Vi börjar så här med Nintendo-dagboken. Den har vi snackat om lite tidigare. Mm. Det kom ju en sån här i Game Boy och en i Super Nintendo. Och de är ju så jäkla coola så jag fick en till sån här. Jag har ju faktiskt redan någon. Och här ska vi se. Idag har jag gått i skolan och så har jag ont i ryggen. Det var typ det enda den personen. Jag tror det enda text. Enda dokumentationen. Det här för idag spelade jag polis och tjuv. Och spelade Street Fighter 2 med min mamma. Oj! Ja. Tänkte vilka memorarer. Jag vet inte vem som person. Jo, här. Jack har haft den här en gång i tiden. Coolt, så den är avskol. Och de här... Nintendo äventyrsböcker. Det kommer ju 4 stycken till Sverige. Mm. Jag har alltid haft nummer 1. Eller alltid. Jag har haft den här i många år. Inte haft den där. Aj då. Vad tror du? Niklas kommer med. Boom. Boom. Bam, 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 bam. 1, 2, 3, 4. Mm. Och det coola om de här boken är att... Jag har också pratat om den här tidigare för länge sedan, men det var många år sedan nu. Det är ascoolt. Du börjar läsa sida 1. Och så kommer man till ett vägskäl så här. Nu ska vi se. Det är interaktiva böcker. Det är interaktiva böcker. Så du får så här välja. Vill du... Du får även poäng. Och sen får du val... Nu hittar jag inte något exempel bara för det. Du får val titt som tätt i alla fall. Men där var du, bör du gå till sida 12 till exempel. Ja, precis. Ja. Så man får hoppa i boken jättemycket. Exakt. Och du kan även få game over i boken. Då får man ju backa. Så det gäller att komma ihåg på vilken sida man hoppar ifrån. Jag tyckte det var asballt. Jag brukar skryta om att jag kanske har läst 5 böcker hela mitt liv. Och det här är en av de 5 böckerna jag har läst. Just den här, den Zelda-boken. Mm. Mm. Så nu borde jag ju ta och läsa Zelda-boken 2. Mario-böckerna läste jag nog aldrig igenom så liten. Men jag tycker de är asballa. Så nu har jag 1, 2,
Okej, så du hade dem när du var liten och tyckte det var asballt, men ja, du men läste ändå inte väl, ja, men jag kanske läste en halva eller någonting, men Zelda-boken kom jag läste igenom och tyckte det var skitcoolt. Mm. Så det var coolt. Mycket coolt här nu. Vi fortsätter. Var ska jag? Vi har fått en jättefin gåva av Arcade Dreams. Just det. Vi spelar ju det här spelet Zday. Ja. För det är en fransk gatukonstnär som har gjort det här spelet i Frankrike. Och Arcade Dreams med Ivan i spetsen har tagit in det här till Sverige. Och har fått en svensk variant på kartongen. Så det är svensk text. Just det. På spelet. Och vi har... Det coola här då på just den här utgåvan är ju att det står Gaming Grannar här. Gaming Grannar. Och den här kan ni faktiskt köpa på arcadedreams.se. Mm. Är intresserade. Mm. Så det är riktigt coolt. Vi har fått ett 8-bitarspel, Emily, som har våran Gaming Grannar logga på sig. Det är inte illa finkat. Så att det är alltså ett nyutvecklat plattformsspel till NES med lite olika kända graffiti-konstnärer som tema då. Snyggt. Jag älskar den här brandgula färgen. Vi spelar ju det kanske du sa. Vi ja, jag spelar det i en livestream. Ja, precis. Så är ni nyfikna på att se lite gameplay så kan ni gå in och kolla det. Vi fortsätter. Vi fick från Bergsala fick vi det här spelet. Det har vi inte pratat om mycket om. Vi har instagrammat det. Om det. Men Mario Party, Superstars. Riktigt jäkla bra Mario Party-spel. Absolut. Så enkelt kan man spela. Vi har till och med spelat med våra barn som är 4 och 6. Som tyckte också det var superkul. Verkligen. Det ultimata Mario Party-spelet. Ja, men verkligen gjort det bättre. På alla sätt och vis. Och kul att alla banor är med från alla möjliga Mario Party. Så att jag skulle våga säga 10 av 10. Rekommenderar starkt till familje... Bra julklapp nu. Julklapp här. Ja, som hela familjen kan spela. Och vi fick även då Bergsala jättesnygg Mario Party-mugg. Just det. Och Mario Party-coasters. Även kallat Daisy. Underlägg. Daisy. Mm. Jag var på butik... Hänger du med? Det går snabbt här nu. Vi slänger in en kör på. Du hittade på Marketplace Facebook, tror jag. Jag scrollar bara förbi, men det här vill nog David ha. Och så ser jag en tjock TV. En tjock TV. Sony Triniton Color TV. Alltså tändstisk... Vad säger man? Tändsticks. Ask. Oh, öppnar new också. New inbox. New inbox. Så det luktar Sony om den här, alltså. Du köpte två, va? Eller? Två, tre stycken någonting. Men det är väl liksom ett gammalt reklammaterial. Ja, det är gammalt reklam. Det är skitcool ju med tjock TV-grejer på det. Mm. Jag var hos butik Macaffär nyligen och då köpte jag lite små grejer. Det här fick vi, så tack så jättemycket Marcus. Butik Macaffär som ligger i Göteborg. Vi har gjort massa videor där. 100 är på så vi kan länka någon här under också med Macaffär. Och då såg jag den här. Jag kunde inte hålla mig. En papptallrik. Ja. En simpel papptallrik, men jag tyckte det var så himla kitschig alltså. Visst var den fulsnygg. Ja, den är ju från 93, så den är ju gammal. Så den och... Den ska vi äta och lite tårta på snart. Så köpte jag nog den mest otippade av allt. När jag såg den här kartongen, bam, så bara kände jag måste ha det. Och då kanske folk undrar, 17 är det här. Det är alltså Sonic, är ni med? Sonic barnskor. Ja, de är ju sjukt fina alltså. Tyvärr, och kolla den, Sonic... Den där labeln... Jag skulle ju tro att de är officiella, men jag antar det. De ser ju väldigt officiella. Alltså, de ser ju ändå bra ut, liksom. Helt oanvända. Sproilans nya. Så att... det kanske är coolt också att se där att den här lilla loggan... Etiketten går... Ja, men den var en liten specialboxen då. Så jag köpte det bara för att jag tyckte lådan var så snygg. Så det här passade, just de här färgerna passar sig så bra i Dave K. Så den ska stå här någonstans. Men cool, va? Tror du... MXS kan ha några kvar. Han hade fått in 4-5 stycken. Så att... Löp och köp. Kostade 500 när jag var där sist om inte priset har gått upp. Kanske gått upp nu i med den här videon. Jag gillar ju VHS-er och du gillar VHS-er, Emily. Och vi gjorde ju en gaminggranna VHS-er för ett år sedan. Och jag på Tradera för ett tag sedan dök upp lite VHS-er. Och då dök bland annat den här upp. Super Mario All-Stars-video. Tror det är liksom promotional... With exclusive hints and tips, så här, of all four games in Super Mario All-Stars, bla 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 bla. Men det är någon som har rullat i... Nej, jag fattar som att det är någon tips och tricks... Man köper hem, liksom, helt enkelt. Tips och tricks video, jag har inte sett på den själv än, faktiskt. Spännande. Det kan vara styck med en Nintendo-logga där på. Så var det någon mer VS jag fick med... Vad fick du ge för den, då? Mycket. Ja. Jag tror inte du har visat den. Nej, det har varit dyr, Vacken. Det är bättre när man börjar budgiva och så... Oj då. Så ska man snipa och så
Börjar man snipa 5 minuter innan snipen egentligen ska ske liksom. Ja, det har varit, jag tror det gick för 400-500, jag kommer inte ens ihåg. Men här är våran i VOS också, för de som har missat det. Så vart det även den här, Panzer Dragon VOS. Alltså typ nå enemy. Mm. Oj, den dröser ut. Jättefin. Och den här också, inplastad still. Mm. Players, vad står det? Game tape. Från, antagligen från en tidning tror jag. Så den har kunnat kosta $2.99 en gång i tiden. Mm. Så här var, det var en till sån här också. Nu vet jag inte vart jag har lagt den. Vi ska se. Häng på. Bra förberedd. Förberedd så här var. Jag har ju massa VVS där. Vi ska kolla på dem då. Den där var med också. Mm. Hot Nintendo News. Mm. Coolt. Mm. Det var det. Yes, vi fortsätter. Vi kan gräva med. Vi gör oftast videos från saker vi får av Retrobit och de kommer med ett nytt spel. Just det. Det är lite grejer med det här spelen, de kommer ju bara så här. Det är lite svårt att räkna nu för tiden. Precis. I och med att de inte, det tar ju tid med alla containrar som fastnar i alla länder och vet du, komponentsbristen och allt det här. Precis. Men det här har precis kommit. Men shit, vilken fet box då. Den är riktigt fet, så i den här boxen, jag vet inte om vi ska, ska vi göra ett försök och visa. De är ju sjukt duktiga på de här boxarna som sagt, när vi snackade om tidigare. Vi slivar av den här. Så i här ligger ju såklart det här spelet. Jag älskar den här röda färgen på det där. Och så är det faktiskt med som vanligt massa coola kort. Mm. Och även, och så är det med den här. Oj, en sån här pin. Utan du ser därifrån. Och en sån där cool figurin. Så jag funderar på om faktiskt jag ska dra upp den här figurinen och ställa den någonstans här i Dayke. Men den har inte blivit av. Men visst är den här galet snygg. Och det här är alltså ett Undercover Cops, sa jag ens vad spelet hette. Titta vad jag gjorde. Jag pratar snabbt nu, jag måste lugna ner mig lite. Undercover Cops släpptes bara i Japan. Och nu har de alltså släppt för oss i Europa och USA. Och det är en cool 2D-bitemapp, tänkte jag alla Final Fight. Nice spel, så att rekommenderas. Finns att köpa hos de flesta svenska retro-återförsäljare. Bam! Vi lägger den. Vi lägger upp allt här så det är ett litet härligt smörgås. Bord. Men tack så jättemycket Retrobit som skickade den här. Riktigt grymt. Och du har även kommit, Mega Man har ju kommit nu också. Wily Wars. Ska vi ta Frans Jägers grej? Mm. Så vi köpte av Frans Jäger. Den här lådan ser kanske inte så jätterolig ut. Men har man koll på vad det här är så ser man direkt vad det här kan vara för något. Har du koll på det, Emily? Mm. Vad heter den då? Det är en Vectrex. Ja, helt rätt. Mm. Jag har äntligen skaffat en Vectrex. Jag ville ha haft den i massa år. Jag kommer ihåg vi gick på Retrospelsmässan för några år sedan. Den kostade de typ bara 1000 spänn. Folk tyckte det typ var dyrt. Nu har de gått upp jättemycket i pris. Jag tror de kostar 3-4 tusen en Vectrex nu. Och en Vectrex har vi alltså här. Jag tänkte, ska vi sätta på den eller? Ja, det kan vi väl göra. Vi gör så här. Ja, de fick en smidig liten plats där faktiskt. Ja. Hittade han sig. Vi vill lava lampan här. Vi kan vara lika smidiga med att koppla i den också. Men det här är alltså en... Det är en tjock-tv och konsol i ett. Mm. Så då kan man förstå att jag gillar den. Med stående skärm liksom. Yes, mm. Och den har ju sån här vektorgrafik då. Så att det blir... Det blir jäkligt knivskarp bild. Vi har gjort videos om den här tidigare också. Det är ett spel som är inbyggt av. Det är det här Mindstorm. Ganska speciell kontroll. Med 4 knappar så här då. Det inbyggda spelet, jag vet inte hur det syns i kameran. Men det är riktigt krispigt där ju. Så att man kan gasa så här och man kan teleportera sig och sen ja, så man skjuta. Men det man gör då med de här overlaysen. Ja, egentligen gör det ingen. Att man skapar olika game modes då. Ja, det är otroligt. Alltså... Varje spel har i stort sett alla spel har ju en sån här med sig. Just det. Och då blir det lite andra färger så här då. Ja. Men det är väl ganska Nej. Det är väl lite charmigt att lite det är så. Ja. Men... Så att det är kul. Det ser lite roligare tycker jag när någon sån här sitter på än att den är naken. Ja, liksom. Men nu får ju liksom allting färg på den. Så den får stå på så. Men den är jättecool. Jag är jätteglad. Äntligen har jag en Vectrex. Känns gött. Ska du springa runt här så? Mm. Och jag kan rekommendera en Vectrex om någon som är sugen på att skaffa en. Där kan man sitta där i hörnet och smygspela lite. Vi fortsätter. Jag var ju i Nederländerna nyligen. Och det vart en resa i Metroids tecken. Gick in i härliga retrofilsbutiker som de hade. Och då hittade jag det här. Jag samlar på Metroid som de flesta vet. Och det här är ett Metroid-spel jag inte har haft och inte köpt. För det sägs vara så jäkla dåligt. Det är ju typ dodgeball fast med
Ja, det ser inte så jättespännande ut. Nej, det är väl lite rast. Nu kanske jag sågar lite väl hårt. Men det är ju samarbets-FPS med Metroid. Det verkar i alla fall inte så kul. Jag tror Hiro spelar det här ganska mycket ändå. Mm-hmm. När det kom faktiskt. Men det var roligt, det jag hittade i butiken kostade 130 spänn. Så jag kom fram här i kassan så slängde han fram ett inplastat. Ooh. Så det var ju trevligt. För jag trodde att inte sker ju inte varje inte dag. Liksom. Spela det. Och för oss som följer oss på Instagram, Gaminggrannar, så var vi inne i en spelbutik. Och jag såg att de hade promotionmaterial för Metroid Dread. Mm. Den. Och den. Så du tog dem då, eller? Ja, jag bara tog dem och sprang. Nej, men det var en jättetrevlig tjej som jobbade där. Och då bara, jag har ingenting att förlora. Vi är här en gång. Jag kommer antagligen komma hit. Jag frågade, finns det någon... Skulle man kunna få dem här på något sätt? Finns det någon möjlighet att man kan få dem? Jag är en jättestor Metroid-samlare. Jag gav en liten så här bön där. Sure, you can take him. Okej. Okay. If you ask nicely. Okej. Okay. Självklart så bad jag jättesnällt och förklarade att jag samlade på Metroid. Så jag fick dem här. Och lyckas även, de passade perfekt i resväskan, men ni ser att det har varit en liten kyss där. Jag vågar inte chansa på att bära med handbagaget. Men jag är jätteglad, så den står direkt här när man kommer ner från trappan. Så en Metroid med Samus och så en med Emmy här då. Mm. Så det var nice, mycket mycket roligt att ha i sin Metroid-samling och passa bra här i Dave K. Nu är vi inne på sista högen här tror jag. Ja. Yeah. Jag har gjort jävligt mycket videos i höst och vinter, så har vi gjort ändå tycker jag. När jag var hos arkad.nu så fick jag en trevlig present. Ni kanske vet att jag gillar, jag älskar ju Super Smash TV. Så varje gång jag stötte på en variant jag tänkte ha brukar jag köpa den. Så innan hade jag ju 8-bitars-varianten och Super Nintendo-varianten. Mm. Och jag fick faktiskt arkad.nu PAL-varianten. Mm. Så nu har jag den också. Typ ganska lika den amerikanska. Ja, verkligen. Men kul den med svenska prislapparna också. Just det. Det var verkligen så här, vi sänker en gång till. Åh gud, verkligen bara boom, boom, boom. Ändå så att man inte så här, man vill ju att det gamla priset ska synas. För det lockar ju ännu mer då såklart. Mm. Att man inte... Så det var kul. För den var ju också svensk labelad. Nej, den är amerikansk, men såld i Sverige. Ja, den såld i Sverige, okej. Okay. Mm. Det var rätt bättre. Jag köpte den här Nicke på Retro Gathering. Den är fortfarande inplastad, ser du? Mm, jag ser. Fast den är öppnad jättesnyggt, men jag tar okay. Jag tror jag fick den för 400. Det var riktigt bra pris. Och då var det med postern på i spelet där också. Så det är nice. Jag kan nämna då, inte någon som har koll på det. Det finns en jättekul grej med Super Smash Bros. 8-biten är att du kan skoppla in två handkontroller. Och så alltså single play fast med två handkontroller. Så håller du dem så här. Då håller du båda handkontrollerna så här. Mm-hmm. Så du styr med en gubbe och skjuter med den andra. Så det är en dual stick shooter till 8-biten. Vilket är väldigt ballt faktiskt. Vi slänger dem där. Och nu ska vi se, Emily. Det här vet jag inte varför jag... Jo, det är jag. Visst du? Jag älskar det här spelet. Contra. Eller jag älskar Contra överhuvudtaget. Och det här är alltså Contra till PS2. Ett väldigt bra spel. Och jag tyckte det var så kul att precis när jag började lära känna dig, Emily, så var det faktiskt att jag tyckte hon var så jäkla lik dig. Hon tjejen. Jag vet inte om ni som kollar här nu kan förstå vad vi menar. Men jag tycker hon påminner om dig. Mm. Men i alla fall, jag har alltid haft PAL-varianten. Jag vill ju helst amerikanska varianter. Så den här dök upp på vad heter det? Tradera, amerikansk. Så nu har jag egentligen amerikansk. Så jag har en PAL över om det är någon som är intresserad. Kan ni hojta till? Och jag köpte även lite mer på Tradera. Lite amerikanska version 1-spel. Dragon Valor. Jättecoolt så här 2D-bitemapp med story. Jag kan inte förklara det så mycket mer än så. Jag har alltid velat haft det i alla fall. Alltid tyckte det sett så coolt ut. Jag är ganska säker på att pappa hade det här PAL back in the days. Och jag tyckte det var ballt då också. Men nu äntligen har jag köpt ett amerikanskt eget. Och så köpte jag R-Types. Det roliga var att när jag köpte det här R-Types. Det här är R-Type 1 och 2. Jag fick hjärnsläpp när jag köpte det. Så trodde jag egentligen att det var R-Type Delta jag köpte. Men det var det inte såklart. För att det här är ett ganska ovanligt och dyrt spel. Så av en händelse, bara en vecka efter jag hade köpt det här felaktigt, så dök det här upp på Tradera. Typ det här spelet ska inte dyka upp på Tradera. Det är väldigt ovanligt och oddsen på att det dyker upp på Tradera var lika med noll. Det var väldigt dyrt. Men hade jag köpt det amerikanskt så blev det tull och frakt och allting du vet. Så jag betalade nog av för mycket för det här. Jag tror det var över 1500 någonting. Men jag ville verkligen ha det i min samling. Jag älskar ju R-Type-spelen. Så... Gud, jag babblar. Och så var det ett Mega Man X5 också. Till PS1-an. Jag har Mega Man X4 i alla fall, vet jag, innan. Så! Herregud, David.
Det känns som jag bara så här, babblat som en rappakalja. Det är det här du har hållit inne på nu de senaste 3 månaderna när de här spelen har legat liksom på bordet. Precis, så att... Nu kan du äntligen få ställa in det i din samling och i hyllan. Jo, den där får vi filma också. Zelda-gubben där. Den där platta, ser du den där? Den hittade vi på loppis i somras. Men har inte vi filmat den? Nej, jag tror inte vi gjort det faktiskt. Och den stod ju Burger King på. Jag hade inga koll på att det kom Burger King Zelda-leksaker. Exakt. Men det kan ju inte ha kommit i Sverige. Nej, jag vet inte. Jag tror jag kommer att hitta den i alla fall. I en sån här liten, vet du det? Random back på loppis. Mm. Så det var ballt. Jag tror inte jag har glömt någonting. Jo, det har vi säkert gjort. Men det finns hur mycket som helst att snacka om. Men det här var det vi hade bjudit på idag. Och tack alla som har hjälpt till och skickat en del av grejerna. Nu härnäst, julstream. 18 december. Just det. Klockan 8 till 23 tiden ungefär. Ish. Du och jag, Hiro, kör 3 timmar där och bara myser med er. Snackar tv-spel, tävlar ut fina priser. Och har jävligt kul. Och dricker julskum och äter skumtomtar. Dricker typ. Julskum och äter skum... Eller vad sa du? Ja, något sånt. Dricker julskum, eller vad? Jultomtar, jag vet inte. Julskum. Men det var ju skitkul förra året. Då hade vi ju över 500 personer som kollade det bra länge. Det var ju jättemånga som var med och kollade. Så det var superkul. Och om ni inte gör det redan, ge gärna en tumme upp på videon och prenumerera på kanalen. Vi har snart 10 000 prenumeranter. Ja. Det är faktiskt... Tänk om vi når det innan årets slut. Ja, det är bara 490 kvar. Ja, men kom igen. Så, och det är massa mer videos på gång från Nederländerna också. Mm. Det är jag och Thomas Sundhede var för några veckor sedan. Ja. Då kommer ni få höra min svengelska en hel del också, men det tror jag ni kan överleva. Vi har redan sett en video från... från Nederländerna, den från det här TV-spelsmuseet. Bra! Fan vad kul det var att visa allt det här och snacka. Jag känner att det var ett tag sedan. Vi får göra mer sånt här helt enkelt. Yes. Och är det någonting ni får fundera på eller undrar över, som vanligt, kommentera bara och fråga. Det är alltid kul när ni integrerar. Nu får jag nog ge mig. Ska vi säga så? Nu ska jag ställa in allt det här i... försöka hitta så här gömda hål som finns här i Daykey. Peace out! Ta hand om er! Peace!